välkommen till ny film. 4:e veckan här i Silves. Det har hunnit bli tisdag redan. Igår på måndag så hade vi jobbardag ungefär halva dagen. Sen var vi bort på stan och åt lunch med Vilda Vangirl and Crew. Hennes man och hunden. Vi har följt varandra och haft lite kontakt på Instagram i ett bra tag, så det var kul att träffas live. Jättetrevliga samtal blir det alltid när man träffar andra husbilsåkare sådär. Mycket gemensamt. Idag är det ny arbetsdag. Hallå, hallå! Så här ser det ut när vi sitter och jobbar. Här sitter vi datorn och redigerar YouTube och kanske smygtittar lite på YouTube också. Ja. Han jobbar inte lika hårt som jag. Ja. Man förkovrar sig hela tiden. Så jag har min lilla arbetsplats här på hörnan. Kanske vi går och slänger in en tvättmaskin också. Så det blir tisdagen. Sen får vi se vad vi hittar på senare i veckan. Men någon utflykt ska det bli i alla fall. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hej, nu är vi ute på promenad igen. Ja. Nu ska vi gå och lära oss ett nytt språk. Nej då, det ska vi inte. Vi ska leta reda på de här berömda Kina-affärerna. Och se vad det finns. Ja, det ska ligga en här borta. Jag vet inte om det är den här. Vi börjar närma oss i alla fall. Ja, det är lite snygga väggmål. De 3 visa männen. Ja, vi hittade diskborste. Ja. Som var en av huvudanledningarna. Det verkar inte finnas på de portugisiska butikerna. Så det var dags att byta ut den. Så då hade vi hört ryktas att det ska finnas på Kina-butikerna, och det gjorde det. Det blev även en svart permanent tuschpenna som vi tänkte vi skulle försöka färglägga vårt gasollock med. Ja, jag kan säga att vi är inte överens riktigt. Men vi gör så. Men hon gör så. Nu är vi på väg tillbaka i riktning mot Lidl. Det här ligger längre bort än Lidl i förhållande till där vi bor. Ska vi köpa potatissallad. Jag är väldigt förtjust i potatissalladen som finns där. Och i Tyskland i allmänhet då. Det verkar inte som de hade jättemycket av det här, för det var tomt den ena gången och bara 2 lådor den andra gången. Så. Ja. Men vi gör ett försök i alla fall. Och så ska vi titta om de har torki. Torki också, ja, för det har de inte på kontinenten. Nej. Vi har ju en sån här torki-hållare. Nu har det tagit slut. Ja, då har vi varit på Kina-affären. Ja. Och på Lidl. Ja. De hade inget torki och de hade ingen potatissallad idag. Det var en nedtur. Det var lite nedtur. Ja. Och du fick inga äggkoppar heller. Som jag råkar slänga in i soporna förmodligen. Det var bara en äggkopp och Ja. den slåss om varje morgon. Ja, precis. Nej då, men det vore bra att ha en till. Ja, så nu valde vi den långa slingan hem på röda mattan som vi har pratat om tidigare. Ja. Och vi är ju lite turturduvor, men Det finns de som är värre. det finns de som är värre. De här verkar ha det riktigt bra, tycker jag. Snygga gräddhyllan. Ja. Ja. Det finns gott om storkar här i Silves i alla fall. Ja, här är floden. Parken. Som vi nämnde i förra filmen så börjar det närma sig apelsinfestivalen här i Silves. Och vi gick förbi här igår också. Och de jobbar väldigt fort, får jag säga, med att få upp bodar och byggen inför den här festivalen.
Det verkar som de laddar för en riktigt stor tillställning, så det måste ju vara, vi måste ju bara stanna kvar. Det blir festligt det här. Ja, 10-12 februari. Kom nu om ni vill ha en plats. Ställ er i kö någonstans. Ja, nu är det dags för utflykt igen. Så nu har vi kört fram på gråvattensplattan, för det var bra fullt med gråvatten. Ja. Så vi tömmer det först, så slipper vi släpa med oss massa dödvikt på resan. Vi har tänkt oss upp till Algarves högsta berg, Foja. Foja. Och det finns 2 små städer där uppe också, Alfers och Monchique. Så vi får se vad vi får tid med och hur det är att parkera och så. På berget finns det gott om parkeringsplats. Ja, och det finns ställplats också där uppe, så att Ja, det är tomt. det är tomt. Nej, så vi hoppas vi kan göra oss av med husbilen så vi kan gå och strosa och titta lite. Sen får vi se om det äntligen kan bli av att få tvättat bilen. Vi har fått tips på ännu en biltvätt som det blir en avstickare, men känner vi att vi har tid när vi är färdiga med våran sightseeing så åker vi och tvättar bilen. Nu kommer vi till en sån här hastighetskontroll här i Portugal. Det står en skylt här om att det finns kontroll. Sen står hastigheten. Och sen har de som ett trafikljus som blir rött. Vi har trott att det blir rött bara när man kör för fort, men det gjorde inte jag nu. Det ser man. Så, Men kör man för fort då blir det rött. ja. Då får man stanna en liten stund och så blir det grönt. Ja.
Ja, då har vi parkerat här uppe på Foja. Här bakom. Ja. Vi går och ser om vi hittar några utsiktspunkter. Det var ganska mycket fina vyer på vägen upp här. Inte jätteslingriga vägar ändå, får jag säga. Men lite brant och svängigt var det. Ja, vi går och tittar vad vi ser för någonting. Det fanns ett par parkeringar, vi valde den här. Vi hittade en bra ledig plats där. Det verkar vara lite butik och så. Vi ska gå in där och titta sen. Wine shop, kapell, kafeteria och snackbar. Ja, det är nog kanske konsthantverk i den där butiken. Ja, det ser ut som de går hitåt för att titta på vyerna i alla fall, så vi fortsätter dit en bit. 902 meter. Algarves högsta punkt som sjömännen kunde se. Här nedanför skylten som markerar berget där så finns det en food truck och en liten rastplats. Så där kan man få sig food and drinks enligt skylten där borta. Det är inte riktigt dags för oss än, men gulligt i alla fall. Det är lite disigt idag, men det är vida vyer alltså. Det är 13-15 grader här uppe, men det blåser lite, så det är tröja på. Fryspinnen Per vågar sig hit i shorts, men han går snart och byter om. Vi har gått en liten bit ner på vägen som vi kom upp. Och ser vyerna åt andra hållet. Som sagt lite disigt, men den är verkligen högsta toppen i omgivningen så man ser långt. Jag vet inte om ni hörde någon i bakgrunden som sa att han inte skulle byta om från shortsen, men det har varit både långbyxor och jacka sen. På väg ner så finns den här jättehäftiga utsiktsplatsen med en drickvattenkälla också, så man kan få riktigt källvatten. Det sipprar bara ut från en brunn här, så att det tar lite tid att fylla husbilen om man vill det, men några flaskor kan man alltid fylla. Ja, nu har vi åkt från Foja till Alfers. Här i Alfers finns det en gratis ställplats med 4 platser som vi tänkte spana in. Och sen tänkte vi gå en liten sväng bort i
centrum. Det är fullt på ställplatsen. Så folk har ställt sig här längs staketet bredvid ställplatsen. Själva ställplatsen och tömning och fyllning ligger där uppe. Vi ska gå upp och titta på det nu. Och här är själva ställplatsen. Här nere finns det möjligheter för att handtvätta och hänga sin tvätt. Tömning och fyllning. Och sen ska det finnas 4 platser enligt Park for Night. Här nere står vi då. Och ett gäng andra som verkar ha installerat sig. Och här är en liten pool med guldfiskar. Det verkar pågå lite konstruktionsarbeten här, men det verkar även finnas diskhoar och en grill där borta, eller en utespis. Och den sedvanliga sopsorteringen där borta. Jättebra ordnat och helt gratis. Det fanns inte mycket restauranger och sånt, men vi hittade en snackbar och här ska vi få oss en sandwich. Så får vi se vad det blir för någonting. Ja, och det finns inga täckningar på telefonerna här, så nu måste vi vara sociala medan vi äter. Prata med varandra medan vi väntar på maten och så. Precis. Måste smörgås med kotletter i. Fick vi lite senap och majonnäs till. Smakar måltid. Ja, det var en god fläskmacka. Ja. Kan man säga. Fläskmacka. Fläskmacka. Och ja, vi kom in i tal med ett par stycken här på restaurangen också som var tyskar verkar det som bodde här i trakterna. Det var trevligt. Ja. Nu ska vi gå tillbaka till husbilen och så ska vi se om vi kan få Google Maps och navigera oss härifrån. Med tanke på att det inte finns någon täckning på telefonerna så brukar det gå lite segt. Lite då. Men ja, vi får väl följa skyltarna baklänges utav stan. Mot Montchique och sen blir det tillbaka till ställplatsen. Det blir ingen stopp i Montchique ens. Tiden har dragit iväg lite. Vi kom inte iväg jättetidigt och det är någon hockeymatch ikväll. Och jag behöver också jobba så att vi har inte tid att vara borta längre helt enkelt. Det är hårt liv det här. Ja. Nu är vi i alla fall tillbaka. Hej på er! Nu har det hunnit bli lördag här i 4:e veckan i Silves. Vi är ute på vift. Vi var på marknaden. Nu har vi visat i ett par filmer tidigare så den tänker vi inte visa igen idag. Men det var som vanligt mycket frukt och grönt och lokalproducerat och så. Vi har ryggsäckarna fulla. Sen har vi varit in på Lidl en liten sväng. Kompletterat lite med mathandling. Den ligger ju här bakom. Och idag är det riktigt högvatten på floden här. Det är till och med en båt som har tagit sig upp. Och vi har hört så finns det faktiskt att man kan åka båt från Portimao och hit. Jag vet inte om man har kört fast eller om det går dåligt för honom. Men den är i alla fall solcellsdriven. Hela taket är fullt av solceller där. Han ser lite fast ut, va? Propellen är inte i vattnet ens. Nej, men där är någon hand över självmotorn. Aha. Det är inte så.
Om ni inte tittar på den tidigare filmen så är det den här floden alltså helt styrt av tidvattnet. Som oftast när jag varit här så har det varit typ bara lite vatten i mitten. Men nu är det tydligen högvatten då. Sen hittade vi även på en affär idag som hade såna här toapåsar, toakem. Vi har kört med Dometic ett tag nu, de har ju såna här tabletter. De hade Thetford. De har ju lite mera påsar men de tycker vi är ganska likvärdiga. Och vi tycker, av det vi har testat så är det enda vi tycker är bra faktiskt. Så vi köpte på oss ett par burkar med det, ungefär samma pris som hemma. 16 euro för en burk. Annars har det varit en bra vecka va? Ja, numera är det shorts och t-shirt. Kolla, gå du. Väldigt nöjd gubbe här. Ja, vi har hängt lite vid husbilen och fått jobbat lite. Gjorde ju färdig den här filmen med 23 förbättringsmöjligheter. Den kom i torsdags om ni har missat den. Och sen var vi på en utflykt till Foja. Det har ni också redan sett. Men nu blir det ganska lugnt sen i helgen va? Ja. Det kanske blir lite jobba och göra lite YouTube och sådär. Men försöka njuta av solen lite. Som det äntligen har blivit riktigt varmt. Ja. Kanske blir för varmt. Kanske man kryper in i skuggan med en bok. Får se. Ja, annars laddar vi för en vecka till. Det är apelsinfestival nästa helg så att vi tänkte stanna till efter den. Så blir det. Ja. Det blir ju lite så här mera vardagsliv när man står still så här. Man tar det lugnare på morgnarna. Man ska inte åka någonstans de flesta dagarna. Man knallar iväg till affären för att handla färskt bröd. I och med att man går och bär i ryggsäckar då så handlar man inte så mycket varje gång. Så då blir det så här varannan var tredje dag som man går iväg en sväng. Ja. Men nästa vecka tänkte vi faktiskt försöka lägga ut en liten film varje eller varannan dag med daglig vlogg. Så ni kan få följa med lite på vad vi pysslar med om dagarna. Och sen ska vi försöka blanda in lite tips och tricks samtidigt. Som är kopplat till de sakerna som vi gör då. Det hoppas vi att ni Spännande. tycker kan bli lite roligt. Det kommer att pågå under en vecka ungefär. Det är ingenting vi kommer att göra för alltid. Men jag tänkte visa lite nu som vi står still sådär. Hur livet ter sig. Ja, ständigt mycket bilar här på parkeringen utanför Park do Rio. Nästa helg antar jag att de inte kommer att få stå här när apelsinfestivalen kommer att vara här precis bredvid. Men vad står det? 2, 4, 6, 7, 10, 15, 20 kanske till och med bilar. Det är som 2 parkeringar här då. Och det var bara några dagar sedan vi gick här senast, men nu har det kommit upp ett stort tält där. Massa bodar som är färdiga. En till rad på den här sidan. Några utan tak fortfarande. Ja, det blir nog årets happening här i stan, det tror jag. Och här är det flera tält med tak. Och flera rader med sådana här bodar också. Ja, när det är bara en vecka kvar så måste vi stanna, eller hur? Det var den här veckans äventyr det. Det var en jättetrevlig och produktiv vecka. Vi har fått jobbat en hel del. Vi har varit på utflykt. Vi träffade andra husbilsåkare. Var och sett oss omkring lite mer här i Silves. Bort till Kina-affären där bland annat. Och ja, ni har ju sett hur stan här är laddad för apelsinfestivalen som är om en vecka. Så ja, vi känner att vi kan inte åka vidare förrän den har varit nu. Som vi nämnde tidigare i filmen så tänker vi oss att vi ska försöka göra lite mera dagliga vloggar nästa vecka. Det kanske inte blir varje dag men varannan åtminstone.
och försöka dela med oss lite mer av vårt vardagsliv och vad vi pysslar med och kanske berätta lite kring hur allt funkar när man bor i husbil. Vi får en del frågor om det. Men det börjar på måndag. Så nu rundar vi av den här filmen. Jag hoppas ni har gillat att hänga med oss den här veckan också. I så fall får ni gärna lämna en tummen upp. Vi blir jätteglada om ni vill prenumerera om ni inte redan gör det. Och om ni inte vet hur ni gör det så är det samma inloggning på YouTube som det är på Google eller Gmail då. Om ni har ett sånt konto. Och om ni prenumererar så får ni möjlighet att kommentera. Och sen kan ni också ställa in påminnelser så att ni inte missar några filmer från oss. Så då hoppas jag att vi syns i en film snart igen. Hej då!